God morgon allihopa. Idag ska vi visa en vanlig skoldag. Det brukar börja med så här då, att vi äter gröt här i vårt kök. Idag har vi ingen mjölk, så det är ganska torrt. Och vi brukar gå upp 8:30 och sen åker vi vidare. Vi befinner oss just nu i Järpen där vår skola är. Vi har 5 ekonomilektioner idag, så det är bara att tagga till. Kanske hitta på någonting busigt senare. Det här är hela vår klass. Fabian, Oskar, nej men Daniel. Ja just det, så har vi en till i vår klass. Nadiel. Det vi ska göra nu, vi ska öka all trafik på Instagram, Facebook, YouTube och öka kännedomen av skolan. Ah, ja, ska vi först göra en större film om generellt om skolan. Sen ska vi göra en film om typ hur det är att kanske flytta upp hit. Och sen kommer vi göra en film om varor och program. Det kommer finnas filmer om allt. Ja, det är en moralisk fråga. Och så kan du sätta dig ner. Ta mina kort. Men god. Du kan inte ha kvar. Har du ett frikort kvar? Ja. Är alla singlar. Kolla. 1, 2, 3. Surprise. Jag ska göra mig själv. Pass. Finnaren. Så jävla snyggt. Vad är det här? Kolla. Kliss. Men jag sköt iväg i kort. Fan, de fastnade i bokhyllan. De var inte där bak heller. Men vi sköt ju bort 2 kort och fastnat här inne. Får vi där? Va? Seriöst? Ja, det sitter ju här. 50-51. Ett kvar. Vilken brutal dag. Kidsen alltså, dagens ungdom. Var ska du bli av? Vad heter du? Jag tänkte jag Gainer. Ja, vad heter du? Gainer. Ja, men vad heter du? Ja, Mons. Mons. Nej, dagen. Tror du det är dagens framtid vi har här framför oss? Det är underbart va? Jag hjältar. Kom igen Oskar! Kom igen! Jag framåt, framåt! Kom igen Oskar! Kom igen Oskar! Kom igen! Är det svårt? Nej. Oh, yeah! Vänta så, titta bort grabbar, jag har satt mitt kolla bort. De har tränat klart. Jag har inte tränat, för jag är fortfarande sjuk. Ska vi avsluta filmen med äggjonglering? 1, 2, 3. Nej men okej, det krävs. Vi får lära oss.